Han har alltid så hjälpsam. Men han får till vilket som hon tränger mer hjälp än det jag gör. Han älskar lägga upp det på sociala medier. Men någon gång så sänder han meldinger för mig utan att han spör. Den är mer som han är världens bästa fyr. Men det är ju han som bestämmer vem vännen är. Jag är ju glad i honom. Men av och till så gör han säkert vad jag vill och när.